Välkommen till adventsandakt. Och vi ska börja med att tända det första ljuset. Nu ska vi tillsammans sjunga Bered en väg för Herren. En gång är det advent, denna tid av förberedelser och vaka och väntan. Väntan på honom som var, som är och som kommer igen. Det är också början på ett nytt kyrkoår och ett nytt nådens år från Herren. Det känns väldigt viktigt idag
uppmuntrande idag att tänka på detta. Och det är alltid lika aktuellt. Herren vill tala genom sitt ord. Nådens år. Alltid finns det en ny nåd att ta emot. Den är ny varje morgon och Guds trofasthet tar aldrig slut. Vi kan med tillförsikt lita på Guds ord och veta att allt kommer bli som han har sagt. Det kan vi vila i den tron, att veta att Jesus, han har gjort allt. Hur skulle du och jag kunna klara oss utan profeterna i Guds ord? De som fick ta emot budskap och profetiska ord från Herren. Både för sin samtid, men det gäller för oss även idag. Så här står i Zakaria 9 och 9-10. Fröjda dig storligen, du Sions dotter. Höj jubelrop, du Jerusalems dotter. Se, din konung kommer till dig. Rättfärdig och segerrik är han. Han kommer ödmjuk ridande på en åsna. Zakaria säger, fröjda dig dotter Sion. Och här står beskrivet att han ska rida in på en åsneföl och att han är rättfärdig och segerrik. Den här första delen av Zakaria, vers 9, det är redan uppfyllt. Men i vers 10 står det så här. Jag ska utrota vagnarna ur Efraim och hästar ur Jerusalem. Stridens bågar ska utrotas och han ska tala frid till hedna folket. Hans herravälde ska nå från hav till hav och från floden in till jordens yttersta gräns. Allt detta har inte än blivit uppfyllt, men det kommer att bli vid Jesu återkomst. Då kommer den här profetian att bli uppfylld. Det är vårt hopp och vår tro. Men till dess ska du och jag kunna hylla ärans konung. Det är namn som är så mäktigt och stort. Vi ber att vi ska få ännu mer av detta i våra liv. Vi ska nu läsa psalm 24. Jorden är Herren med allt vad den rymmer. Världen med dem som bor i den. För han har grundat den på haven och fäst den på strömmande vatten. Vem får gå upp på Herrens berg och vem får komma in i hans helgedom? Den som har oskyldiga händer och rent hjärta. Som inte vänder sin själ till lögn och inte svär falskt. Han får välsignelse från Herren och rättfärdighet från sin frälsnings Gud. Sådant är släktet som frågar efter honom. Det som söker ditt ansikte är Jakobs barn, Sela. Höj era huvuden i portar. Höj er i eviga dörrar så att ärans kung kan tåga in. Vem är han, ärans kung? Det är Herren stark och väldig. Herren väldig i strid. Höj era huvuden i portar, höj er ni eviga dörrar, så att ärans kung kan tåga in. Vem är han, ärans kung? Det är Herren Sebot. Han är ärans kung, Sela. Denna psalm var tonsatt och sjöngs troligen när man tillbad tillsammans. Folket stod utanför tempelporten och ropade att dörrarna skulle öppnas och prästerna stod innanför och svarade. Vem är denna mäktiga kung? Folket svarade, det är Herren stark och väldig, oslagbar i strid. Denna psalm läser vi i adventstid. Den kan vi ta till oss. Att Jesus är hans konung, han är väldig och stark. Han har all makt och han är likadan idag. Han är vår frälsare och konung. Ingen är som han och han är värd all tillbedjan och ära. Jesus, han är även härförare över himlens arméer, Messias, den evige, den helige och den mäktige. Låt oss inte glömma bort det. Glömma bort vem han är. Låt oss denna adventstid komma honom närmare och lära känna honom ännu mer. Vi ska också läsa från Matteus 21:1-9. När de närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget sände Jesus iväg två lärjungar och sade till dem, gå in i byn där framför er. Där ska ni genast finna en åsna som står bunden med ett föl bredvid sig. Ta loss dem och led dem till mig. Och om någon säger något till er ska ni svara, Herren behöver dem. Och han ska strax skicka iväg dem. Detta hände för att det som var sagt genom profeten skulle uppfyllas.
Säg till dotter Sion, se din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna, på en arbetsåsnas föl. Lärjungarna gav sig iväg och gjorde som Jesus hade befallt dem. De hämtade åsnan och fölet och lade sina mantlar på dem och han satte upp. Den stora folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde på vägen. Och folket, både det som gick före honom och det som följde efter, ropade Hosianna, Davids son, välsignade han som kommer i Herrens namn, Hosianna i höjden. 500 år senare uppfylls det profetiska ordet som Zakaria profeterade om. Det här är några av de tillfällen som Jesus bekräftade sin härlighet. Jesus visar sin konungslighet genom detta. Att Jesus red på en åsna var en symbol för fred och det visar hans ödmjukhet. När Jesus kommer åter på skyarna så kommer han på en vit häst i makt och ära. Uppenbarelseboken 19:11 står det. Och jag såg himlen öppen och se en vit häst och han som satt på den heter trofast och sann. Och han dömer och strider med rättfärdighet. När Jesus rider in på åsnan sluter folket upp och ropar och sjunger Hosianna, Davids son. Välsignade han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Och så lägger de sina mantlar på vägen och viftar med palmblad. Hosianna-ropet fanns med i lovsången och tillbedjan och betyder en bön om hjälp och räddning. Har du tänkt på varför de gjorde så här? Var det här en impulshandling eller något helt spontant som folket gjorde? Men så är det inte. Denna handling finns med i det judiska folkets seder. Under lövhyddohögtiden gick man runt altaret 7 gånger och viftade med palmblöd. Lövhyddohögtiden är glädjens fest. Låt oss sjunga med honom. Hosianna-ropet. Vi ber om frälsning och räddning i vår tid, för vårt land. Vi längtar efter att Messias ska komma åter och fullborda allt. Vi ska nu läsa från Romarbrevet 13:11-14. Gör detta och tänk på tiden. Att det är dags för er att vakna ur sömnen. Frälsningen är oss närmare nu än när vi kom till tro. Natten går mot sitt slut och dagen är nära. Låt oss därför lägga bort mörkrets gärningar och ta på oss ljusets vapenrustning. Låt oss leva värdigt som på dagen, inte med vilda fester och fyllerier. Inte med otukt och orger, inte med strid och avund. Nej, ikläd er, Herren Jesu Kristus, och ha inte ett sådan omsorg om kroppen att begären väcks till liv. Paulus skriver här och uppmanar oss att tiden är nära. Det är dags att vakna upp, att leva värdigt och ikläda oss Kristus. Denna uppmaning är också för oss att förstå att Herren kommer. Det finns en speciell tid, en speciell dag när detta ska ske. Och det var så när Jesus kom till jorden också. Det var bestämt. Det är underbara ord. Han vill uppmuntra oss och visa oss att vi ska vakna ur sömnen och vara väntande. Att leva ett liv som behagar honom och att han får bli synlig i våra liv. Att vara i Kristus är att leva som han. Det är i honom som du och jag kan leva som ljusets barn i en mörk värld. Att du och jag kan ge hopp och värme och lysa för andra människor. Vi klarar inte detta själva, men genom den helige ande kan du och jag få vara ljus och salt, ge hopp och tro och visa på att livet med Jesus är värt att leva. Idag är det första advent. Och vi kan idag få hylla honom. Ära honom som är ärans konung. I den bekännelsen kan du och jag få vila i. För då kommer våran längtan att växa. Och en dag får vi möta honom. Och då uppfylls allt som det står skrivet om honom. Men till dess får du och jag uppmuntra varandra, hjälpa varandra och be för varandra. Vi ber nu tillsammans.
Tack Fader att vi får gå in i den första adventstiden nu och vänta på dig. Tänka på dig och förbereda oss i våra hjärtan. Tack Fader för att du har kommit och du har vandrat här på jorden. Men att du också en dag ska komma åter i härlighet. Tack för att du är nära nu den här tiden som är mörk och svår. Jag ber Herre att vi får vara ljus och salt där vi går fram och visar på dig att du är hans konung och att du lever och vill leva i våra liv. Amen. Och nu kommer vi till pålysningarna. Det kommer att vara öppen kyrka även nästa söndag mellan klockan 11 och 12. Både i Björklinge och i Skuttunge. I och med första advent så börjar vi också med insamlingen till internationella missionen. Och nu kommer en film på detta. Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns och Sonens och i den helige Andes namn. Amen.